That's right. Okay, well, let's get busy. We have a lot to cover today. Ja, vi har en del att ta oss igenom idag. Just a reminder, my research is located there in that ResearchGate page. Bara en påminnelse, min forskning finns på den här nettsidan, ResearchGate. And there's also that Twitter account. Och så har det min Twitterkonto. Most of the studies I show you on the screen, you can go back and find them there. De flesta studierna som ni kan se här på presentationen kan ni finna där. And there's also my YouTube page. I put videos there from many languages. Och jag har en YouTube-kanal där ni kan se mina videor. Jag lägger på många olika språk. And then there's also that Instagram page also. Så har vi Instagram-sidan också. I put not only pictures but sometimes some studies there also. Jag plejer att lägga upp bilder men ibland studier också. And a reminder, if you want to read more about many of the principles we're going to talk about today, you find them also in this book. En påminnelse, många av dessa studierna kan ni finna också i den här boken. So let's talk about how to stop dementia before it stops us. Så låt oss snacka om hur vi kan stoppa demens innan det stoppar oss. And I'm actually have been working with this for many years. Jag har jobbat med detta i många år. We're creating a dementia prevention program. Vi utvecklar ett förebyggande demensprogram. And right now I cannot tell you every single thing, because we have limited time. Akkurat nu kan jag inte fortælle dere var eneste ting, vi har inte så mycket tid. But the idea with this program, you start absorbing a few of the principles at a time. Men hensikten med programmet är att vi får till oss några principer, några åt gången. Until we learn, the whole good, healthy lifestyle. Till dess att vi lär oss den sunna livsstilen. And as Isaac Newton said, Som Isaac Newton fortalte, the reason why I can see farther ahead there, grunden till varför jag kan se långt bortom, because I'm standing in the shoulders of giants. det är för att jag står på axlarna på jättar. These are some of the giants we're going to be standing on. Här är några av dessa jättar vi kommer stå på. There is some very interesting research coming up from these institutions Det är väldigt intressanta studier som kom ut från dessa institutioner. that document that we can prevent the majority of the dementia cases. Som visar oss att vi kan förebygga majoriteten av demens. Dementia is a very sad Det är disease. en väldigt trist sjukdom. Here you can see an artist how he painted his own picture. Här kan ni se en konstnär, hur han prövade att beskriva demens. No, his own picture. He painted his own sig picture. själv. Han prövade att... Back in 1967. Detta var 1967. Now, later in life, he was diagnosed with dementia. Senare så blev han diagnostiserad med demens. And you can see how he started losing the ability to portray the small details. Som ni ser så miste han förmågan till att mala detaljer. And then later that year, the same year, look at that. Senare samma år. Now you can see that darkness because many times dementia comes together with depression. Som ni ser, det finns mer mörker, därför många gånger går demens hand i hand med depression. 97, 1997. 97, second part. Andra halvan av 97. Now even the eyes are not even straight and they start to lose, that symmetry. Du ser att det är asymmetriskt den här bilden. 98, 98. now very impressionistic changes from realism, more to impressionistic type of painting. Då gick det mer från realism till väldigt abstrakt konst. 1999. 1999. Look at that. Now, you can barely make the picture there. Se på detta, man kan knappt se fortälla vad som är där. Year 2000. 2000. As that brain starts to degenerate, you can see what's happening. Medan hjärnan begynner att degenerera så blir det så. So
What we need to stop this problem is what is called personalized medicine. Vad vi tränger är att man får ett skräddarsytt medicin. And personalized medicine takes into account all the factors. Jag menar egentligen att man får en skräddarsytt, vad ska man säga, program. Because we're different, all of us. Så vi är alla försäljliga. We have different genetics, Vi har försäljlig genetik, different culture backgrounds, försäljlig kultur different family upbringings, och vi har blivit uppväxt, different religious beliefs, försäljliga religioner different customs. och vanor. So we take into account all those factors to personalize the care. Så vi må tänka på alla dessa faktorer för att skräddarsy behandlingen. That's what we did with our approach to depression. Det är vad vi gjorde när vi prövade att behandla depression. If you remember from yesterday, Huskar det från igår? we talked about how you can get to the same place through many different roads. You need 4 or more of these factors. Som det så man kunde gå till samma plats men på försäljliga vägar, alltså till depression. Du trängte 4 utav dessa faktorer. And remember, it's chapter 20 in my book if you want to continue reading about this. Och detta var i kapitel 20 i min bok, som det kan se. So if somebody here wants to get Alzheimer's, let me tell you how you can get Som Alzheimer's. någon önskar att få Alzheimer's ska jag förtälla er hur man kan utveckla det. Make sure you eat lots of meat and lots of sugar. Se till att du spiser mycket socker och kött. Make sure your sleep is not good. Se till att sova så lite som möjligt. Make sure you don't do any exercise. Icke beväg dig eller träna. Let's affect your hormones, so your testosterone and your female hormones are no good. Ödelägg alla dina hormoner. Make sure your vitamin D is nice and low. Försök ha så lågt vitamin D som möjligt. And I can tell you, you're gonna end up with type 2 Alzheimer's disease. Så kommer du få typ 2 Alzheimers sjukdom. We'll come back to the different types in a minute. Vi ska snacka om de försäljliga stadierna eller klassifikationerna. And Norway has very high dementia rates. Och Norge har höjt genomsnitt av demens. For example, about 48% of the people above 90 here in Norway have dementia. Som vi ser här, över nästan 50% var det av folk över 90 har demens i Norge. And you can see here, what are we expecting in the future? Här kan vi se vad vi förväntar oss i framtiden. Many common diseases, we can expect to see a decrease of them. En del sjukdomar kan vi förvänta oss en minskning. But how is it with dementia? Men hur är det med demens? We are expecting a tremendous increase in dementia cases. Vi förväntar oss en stor ökning utav demens. In fact, worldwide, we expect a growth from 35 million to 150 million people by 2050 with dementia. I världen förväntar vi oss att där det står där 35 miljoner på världens basis förväntas. And we expect 150 million 15 miljoner by 2050. 2050. And here you can see where we find the most dementia worldwide. Här kan ni se var vi finner mest demens. How are we with Norway? Hur är det med Norge? You can see here in the ranking Här kan ni se på rankingen. from the whole world, Hela världen, we're close to 200 countries. över 200 länder. You can see that Norway claims number 12. Som ni ser Norge där nummer 12 på listan. So that's why I was telling you in the other day, Det är därför jag förtalte er. if you're Norwegian Om du är norsk and you live in Norway och du bor i Norge and you have the same habits as your neighbor, och du har samma vanor som naborna, you can get yourself in trouble because this is going to be the statistics applied to you. så kommer den här statistiken att tillämpas på dig. So we need to go counter culture in certain Så aspects. i många ting må vi gå emot kulturen och de vanliga As I sederna. mentioned to you, there's some things that Norwegians do that is good and that you guys need to continue doing them. Det finns ting som norrmän
norrmän gör som är väldigt bra, fortsätt med det. The exercise is good, have it. Det är att gå ute på turer och beväga sig. Going and picking up blueberries in the fall, that's good, have it. Plocka blåbär, det är en god vana. Reading, Norwegians like to read, that's good, have it. Att läsa. But there are some aspects, such as dietary habits, that we need to change. Men det finns en del kosthållsvanor som vi må ändra på. Because you're gonna get yourself in trouble regarding this. You can see this. För annars kommer du få problem här. And we very commonly hear the word Alzheimer's. Många gånger hör vi ordet Alzheimer. We're gonna be interchanging the word Alzheimer's and dementia. Vi kommer att bruka det likt, alltså demens och Alzheimer. Because dementia is a term for many different subtypes of degenerative mind problems. Demens är ett paraplybegrepp för många problem med hjärnesvikt. Some researchers actually suggest that Trump is going in the road to a frontotemporal dementia. En del säger att Trump till exempel, det verkar som att han har frontotemporal demens. But the most common dementia that we see is the Alzheimer's dementia. Den vanligaste typen av demens är Alzheimers. And these are 5 warning signs we need to be aware that tells us that something is not good with that mind. Här är några varseltegn på hur du kan säga att något inte är bra med hjärnan din. So of course, you know, the memory problems, Ja, problem i huvudkommelsen. things that you used to do normally, now you're having a hard time doing them. Ting som du plejer att göra lätt för är vanskligare att göra nu. You're trying to find the right word in your head and you have a hard time finding that word. Du finner inte ord ibland. For example, you can see this with Trump. Man kan se det med Trump. Many times he cannot find the word, so he describes the word. Många gånger finner han inte ordet, så därför beskriver han That's what they do, you know, to go around it. för att gå runt det. And disorientation, they have lived in the same place and they have a hard time finding their home, you know. Desorientering, de har bott på samma städ men börjar få det vanskligt att finna hem. So a good question that I get asked often, Ett spörsmål jag får många gånger. Doctor, what's the difference between normal aging and dementia? Doktor, vad är skillnaden mellan normal åldring och demens? That's a good question, isn't it? Det är ett gott spörsmål. See, as we get older, it's okay to start forgetting a few things. När vi blir äldre så är det helt normalt att glömma en del ting. The problem is when intelligence starts to be affected. Problemet är när intelligensen börjar att bli påverkad. How intelligent you were as a child is still going to be how intelligent you're going to be in the future. Hur intelligent du var som ett barn kommer också spegla sig genom livet. In other words, if you were very, very smart, you will continue to be very smart. Visst du var väldigt smart, då kommer du fortsätta vara det livet ut. And I have bad news. If you were not very smart when you were young, continue like that. Hvis du inte var väldigt smart eller flink, då kanske det fortsätter lika så. Now the speed of the processing, that does change a little bit. Men vad ska jag säga, hastigheten på hur ting processeras i hjärnan, det kommer att ändra sig. But personality changes and these type of things shouldn't occur. Men personlighetsförändringar ska icke ske. And it's okay to forget some things. Och det är okej att glömma en del ting. If you went to some country there in Africa many years ago, Om du gick till ett ställe i Afrika många år sedan and you tried some exotic fruit that you don't find here, och du prövade en exotisk frukt som du inte finner här. and then I ask you, hey, do you remember that fruit you ate there in Africa? Och jag spör dig, huskar du den där frukten som du spiste i Afrika? Oh, it was really good. Ja, den smakade väldigt bra. And then I ask you, what was the name? Och jag spör, vad var namnet på den I frukten? don't remember. Och du säger, jag huskar inte. That's okay. You know, you don't see that fruit every day. It's okay to forget it. Du ser inte den frukten var dag, du kan glömma det. But if you start forgetting apple, pear, orange, Men om du börjar att glömma dessa vanliga frukter, äpple, päre, apelsin. I start worrying.
Då börjar jag bli Because you're seeing these things constantly, you shouldn't be forgetting this. Dessa är ting som du ser kontinuerligt och du bör icke glömma detta. And here you can see how the brain of Alzheimer's look alike. Här kan vi se en bild på hur en Alzheimers hjärna i genomsnitt kan se ut. The pathologists describe this Patologerna beskriver detta som as a tree that is losing its leaves. som ett träd som mister sina blad. So as the nerve cells get impaired, you start getting shrinking of the brain. Så när neuronerna, alltså nervcellerna begynner att sluta fungera så begynner den att skrumpna ihop sig. And what is dementia? Och vad är demens? Well, dementia is when we start affecting that processing of information, as I mentioned to you, the intelligence factors. Så demens är när vi begynner att påverka den här informationsbehandling together with change of behaviors and personality. Tillsammans med förändring av personlighet Man, och attfärd. The person was like really talkative and laughing all the time. För var han väldigt utåtgående person och snackade, var glad. Now he's quiet and doesn't want to even see anybody and so forth, Nu you är han know. tyst och nu vill han inte se någon. That big change of personality, that's not normal. Den stora ändringen på personlighet är inte normalt. So the way we do diagnosis of dementia, så måten vi diagnostiserar demens. There's some specialized tests that we can run. Det finns några specifika tester vi kan göra. And we start looking at the different aspects, such as the memory. Så vi begynner att se till exempel på ihågkommelsen. We start seeing, examining the different areas of the brain. Vi begynner att undersöka olika delar utav hjärnan. Decision making. Hur du tar val. Language. Språk. How good your motor abilities are. Finmotorik. And things continue to get worse and worse and worse with time. Och ting blir dåligare och dåligare och dåligare med tiden. So we start doing this little test. You know, you're supposed to find the little thing, and they give you a clock, and you're supposed to draw the clock. Så vi gör lite olika tester som detta, eller att du må måla en klocka och lägga ut numren på den och visarna. By you doing that activity, we indirectly know which part of the brain we're testing and if it's working correctly. När vi gör dessa tester så prövar vi olika delar utav hjärnan. So Alzheimer's go through 3 different stages. Så Alzheimers går igenom 3 olika stadier. First we have the mild type of Alzheimer's. Först har vi mild Alzheimer. Here you start forgetting very easily names and addresses. Här begynner du att glömma namn och adresser. Sometimes you tell a story. Ibland så förtäller du en historia. And you forgot that you told the story and then you told the story again. Och du glömmer att du akkurat har förtalt det och du säger den en gång till. The very, very beginning stages of this. I begynnelsen av dessa, Research is showing that you can potentially stop that process if we make the right changes. Så visar forskningen att du kan stoppa den här försämringen. But if we continue, this is going to go to the moderate type of dementia. Men hvis du fortsätter på detta så kommer det bli en liten värre, en dåligare typ utav Alzheimer. You even are forgetting your family. Då kanske du kommer börja glömma till och med familjen din. You are disoriented very easily, don't know what year it is, you know where you are and so forth. Du börjar glömma vilket år det är, var du är. And then we go into the sad stages of the dementia. Och sen går vi på de tristaste skritten av demens. The severe type of dementia. Den värsta delen utav demens. In this one, the person is completely lost. Här är personen helt borta. They don't even know how to speak anymore. De känner inte ens hur man snackar längre. They don't take care of themselves, so somebody else need to take care of them. Kan inte ta vara på sig själv längre, tränger hjälp med det. They don't even know how to eat. You need to feed them in the mouth because they won't even eat. De vet inte ens hur man ska spisa, du må mata dem.
Now, if you bring me somebody with severe type of dementia, Hvis du tar en person med allvarlig demens till mig and you tell me, Doctor, do something for my dad, och du ber mig, doktor, gör någonting för min far. I'm going to tell you, I'm sorry, it's too late. Då skulle jag sagt, jag beklagar, det är för sent. Who I want to speak are the children of this man. Those ones I want to talk to. Vilka jag önskar snacka med är barnen till den här mannen. Because they can start making radical changes to avoid at that stage. För de kan göra viktiga ting för att förebygga detta. See, think as your brain like a boat. Tänk att hjärnan är som en båt. How good your boat is Hur bra din båt är has to do with a little factors there with genetics, har en del att göra med genetik also with your upbringing. och hur du har blivit uppreist. But what choices you are doing are either keeping that boat nice and strong or you're weakening your boat. Och de valen du tar kan antingen stärka den här båten eller göra den svagare. What diet do you have? Vad har du för kosthåll? How much stress are you Hur facing? mycket stress upplever du? Are you letting your weight get out of control? Vikten, låter du den gå ur kontroll? Are your sleeping patterns good? Har du goda sömnrutiner? Are you, allowing blood pressure and insulin resistance and these problems start to increase? Har du höjt blodtryck eller insulinresistens? Our choices we're taking are either weakening or strengthening the boat. Valgen vi tar kommer att stärka eller försvaga båten. By the time we reach our 50s, När vi kommer upp i 50-årsåldern, we can literally see the problems at the level of the brain. då kan vi se problemet på hjärnenivå. There's plaques that start to form there in that brain. Där kan vi se alltså plack, aterosklerosis i kärlen i hjärnan. Think about like water sipping in the boat. It's not coming fast, but we can see the water coming in. Tänk dig nu har du en båt där vatten brinner långsamt och drippar in. And we can still do something at that Det stage. finns fortsatt någonting vi kan göra på den här nivån. If the choices are poor, you will start to weaken your boat much more. And by the 60s, now that water is coming in too much there. Ja, och hvis du fortsätter ta dåliga val, då kommer vattnet i den här båten och flöda in raskare. And if you even try to get that water out, it's too much water coming in. Och när du prövar att ta ut vattnet därifrån så kommer det mer in än vad du kan ta bort. And sadly, this boat is going to end up sinking Och early. dessvärre kommer den här båten att synka till sist. There's a gene that has been identified as a factor for dementia. Det finns en gen som har en koppling med demens. It's called the APOE4. Kallas ApoE4. That is a gene of inflammation. Det är en betännelsegen. So, those people that have that gene of inflammation, De personer som har den här betännelsegenen, small mistakes in the lifestyle impact them much more than the rest of the people. så små misstag när det kommer till livsstil kommer påverka dem i större grad än den allmänna befolkningen. Think about it this way. Tänk på det som. It's like there's a precipice here. Tänk dig att du har en klippa som du står framför. And you're really close to that Och du precipice. är väldigt nära till den här kanten, alltså fjällkanten. What you should do? Vad ska du göra? You need to go back as much as you can, Då ska du backa så mycket du kan. because the closer you are, the higher the risk you're going to fall there. Ju närmare du går, desto större risk att du kommer falla ned. Here are the odds of you having that dementia gene. Här är sannolikheten att du kan ha den här demensgenen. If you have European blood, Hvis du har europeisk blod, the odds are 1 in 4. då har du 1 på 4. I actually ran this test on myself. Jag har tagit det här testet på mig själv. I don't have that gene. My wife has the gene. Jag har inte den genen, men min kone har det.
But again, even if you have the gene, that is not like you're going to have dementia. No, that is not the way it works. Men bara för att du har den här genen betyder det icke att du kommer få demens. What you need to do, you Vad du need må to göra. be doubly careful with the choices you're taking. Du må vara dubbelt så försiktig med valgen du tar. And every year, Journal Lancet, which is one of the top journals in the world, Och vart år Lancet, den här tidskriften, it identifies factors that are increasing or decreasing risk of dementia. så tar de upp vart år faktorer som ökar risken eller sänker risken för demens. This is the last time they published these factors. Här är sista gången de publicerade det. So you can see less education is a factor. Mindre utandning, det är faktiskt en faktor. Now, if you didn't have a chance to have a lot of education, what can you do? Hvis du inte hade möjligheten till att få mycket utandning, vad kan du göra? It's never too late to learn. Det är aldrig för sent till att lära sig. You need to challenge your brain. Du må utmana eller utfordra hjärnan din. That's why I tell my patients, Därför förtäller jag patienterna mina. one of the worst things you can do for your brain Det värsta du kan göra för hjärnan din, is retirement. det är att pensionera dig. If you're going to go into retirement, you need to continue to challenge your brain. Visst du blir pensionist så må du fortsatt bruka hjärnan din. Hearing loss. Att mista hörseln. Number one reason why hearing loss happen? Grunden till varför man mister hörseln, nummer en, High cholesterol. höjt kolesterol. That's why here in Fredheim we don't serve you cholesterol. Därför serverar vi er icke We don't want you to lose your hearing. Vi vill inte att ni ska mista hörseln. And high LDL. Att ha ett högt utav det dåliga kolesterolet. That's the cholesterol that sticks to your arteries. Det är det här kolesterolet som sätter sig i dina karer. When you test your blood after coming to När Fredheim, du checkar blodet, när du kommer till Fredheim, you will see how that LDL actually went down. så kommer du se att en uka hurdan LDL-kolesterolet gick ned. Then depression, Så har vi depression, very hard hit to the head, huvudtrauma, and then other ones in minor och factors. sen har vi lite mindre faktorer där. And we have about 45% of factors that we can do something about it. Och 45% av dessa faktorer kan vi faktiskt göra något med. Again, you're not, here, that's going to be the future of you. No, you can change that future. Detta är inte fixt att det är så det må bli i framtiden att du får demens, utan du kan ändra ting. Here's another one. Här har vi en annan. Notice that number one thing there that increases the risk of dementia, orthostatic hypotension. Se att nummer ett här, det är att du får lågt blodtryck när du ställer dig upp. See, the reason, what that means, it means there's too little blood coming to that brain. Det betyder att du får allt för lite blod som kommer upp i hjärnan. Anything that decreases blood flow to your brain is not good for you. Allt som minskar blodflödet till hjärnan är icke bra för dig. Notice the alcohol is there, very high. Ser du att alkohol är där, också högt upp på listan? That's the reason why you're not going to find alcohol here. Därför kommer det icke finna alkohol. Every time you drink alcohol, you kill brain cells in your brain. It's dangerous to drink Var alcohol. gång du dricker alkohol så dödar du hjärnceller i hjärnan din. Now, what I like about this Vad är lika med den här? is that it actually tells you things that you can actually do to decrease the risk. Här förtäller vi dem också ting som kan leda till att det minskar risken för att utveckla demens. So you can see that factor of education, that's a factor that is important. Du kan se att utandning är viktigt. And also, how strong is your grip? Och också hur starkt grepp du har. How strong is your grip is an indirect measurement of how strong you are. Hur starkt grepp du har är en indirekt målning av hur stark du är i resten av kroppen. That's the reason why you should be going downstairs in that room there where you have the weights. Okay, that's good for you. Det är därför du ska ner till trimrummet och bruka det. I was there yesterday. Jag var där igår. So, today's world, everything is too easy. I dagens samfund så är allt för lätt. For example,
I've been to Africa many times. Jag har varit i Afrika många gånger. You see, there are people carrying all these things, for many kilometers and so forth. Jag ser det att de gör mycket fysisk aktivitet där. I haven't seen that around here in the roads of Norway. Jag har inte sett det här på vägarna i Norge. So we need to challenge, especially our upper body. We need to do some Vi exercise. må utfordra vår överkroppen bland annat. Vi må göra Walking is good, but it's not enough. att gå turer, det är bra men det är inte nog. You need to do some weightlifting. Du må göra någon styrketräning. And this is the interesting thing that happens. Det här är en intressant ting som sker. We usually in our body have two processes. I kroppen så har vi två processer. For example, here regarding atherosclerosis, Här när vi kommer till plack i artärerna we have a process that puts plaque in our så arteries. finns det en process som sätter in plack i våra karer. At the same time in your body, you have a process to clean the plaque from your arteries. Samtidigt har vi en process i kroppen vår som kan rensa dessa plack. What's going to determine if you go that way or you go this way? Ja, vad är forskaren om du kommer gå ena eller andra vägen? Is that luck? Är det tur eller flax? Like Las Vegas? Som i Las Vegas. You throw the dice, so if it's 3, okay, it's going to happen to me. Ja, du kastar tärningen och hoppas att det blir rätt nog. No, it doesn't work like that. Det fungerar inte så. The choices that we are taking are encouraging either that process or this process. Valgen vi tar kommer antingen att uppmuntra ena eller andra processen. Same story with the process to make strong bones or weak bones. Samma ting med att danna starka ben eller att få svaga ben. Those process, for example, are you doing weightlifting that stimulates and makes strong bones? Med ben menar jag skelettet egentligen. Att bruka alltså, vikter, detta kommer att stimulera till bättre bentäthet. Are you taking vitamin D? Tar du vitamin D? Are you doing things that weaken the bones? Gör du ting som försvagar benen? One of the worst things for your bones, coffee makes your bones weak. En dålig ting för benen det är koffein faktiskt, eller kaffe. That's why we don't serve you coffee here. Därför ger vi det dig We want you to have strong bones. Vi önskar att det ska få starka... Too much stress makes your bones weak. You need to manage your stress, you För know. mycket stress kommer också göra benen svaga, alltså skelettet. Too much animal protein makes your bones weak. Allt för mycket protein från animaliska produkter gör dem svaga. So, are we going to stimulate the ones that destroy the bones? Så kommer vi stimulera de cellerna som ödelägger eller som spiser upp benet. Or are we going to stimulate the process that makes your bone nice and strong? Eller ska vi stimulera de cellerna som gör benet, skelettet starkt? In the same way, at the level of your brain, you have those two different processes. På samma måte så i kroppen så har du andra in the brain. processer när det kommer till hjärnan. So you have a process to create connections in your brain. Du har möjligheten till att forma kopplingar i hjärnan. You have a process to destroy the connections in your brain. Du har en process som också kan ödelägga kopplingen mellan nerverna. Which one are you stimulating on a regular basis? Vilka av de processerna stimulerar du eller And this process is directed by inflammation. Och den här processen har mycket att göra med betännelse. Every time you create inflammation in your body, you destroy connections in your brain. När du gör ting som uppmuntrar betännelse i kroppen så kommer du ödelägga ting där. So here are the different pathways in which we arrive to dementia. Här har vi olika vägar som kommer leda till demens. So we have type 1, inflammatory or infectious. Vi har en process typ 1, alltså inflammatorisk eller infektioner. Anything that causes inflammation, as I just told you, it creates destruction of those connections. Allt som leder till betännelse kan ödelägga dessa kopplingar i hjärnan.
Also infectious, especially through the nose. Också infektioner, speciellt när det kommer till näsan. And Harvard has done a lot of research on this. Harvard har gjort mycket forskning på detta. Germs can travel up your brain through the nerve of your nose. Att det finns bakterier som kan gå genom näsan, genom luktsansen, nerverna där upp mot hjärnan. That's why in my book I dedicate a whole book about the nose. You can see more details about that. Därför har jag ett helt kapitel som snackar om näsan i boken min. And then we have the atrophic. Och sen så har vi något som kallas atrofiskt. That means we don't have all the elements needed to have good brain health. Det betyder att vi inte har alla råvaror som hjärnan tränger för att ha god hälsa. In the male, too low testosterone, for Till example. exempel i män, allt för lavt testosteron. In female, certain key hormones are not at acceptable level. I damer så kanske man manglar en del hormoner. Or another factor could be nutritional Det factors. kan också vara ha med kosthåll att göra och ernäring. You're not nurturing your brain correctly. Du ger den icke god ernäring. Or a thyroid problem. Eller sköldbruskkörtelproblemet. Then we have the glycotoxic. Och sen har vi något som kallas glykotoxiskt. Notice that it's 1.5 because it's between 1 and 2. It's somewhere there in between. Där har vi lagt 1,5. Det är någonting mellan 2 och 1 där. This one has to do with insulin resistance. Detta har att göra med insulinresistens. This brain starts to create insulin resistance. När cellerna i hjärnan där börjar få insulinresistens. Then we have the toxic type. Så har vi också en gifttyp eller toxisk typ. And then notice that both the bottom ones are 4. Och se de sista två är bägge två 4. And the reason why is because it's the same pathway to cause the damage. Och grunden är för det är samma väg som leder till skadan. This is one of the most common factors for dementia in Norway, the vascular factor. Bland de vanligaste faktorerna här i Norge är den vaskulära faktorn här i Due to Norge. their high intake of animal product, they end up damaging the arteries that go to the brain. På grund av kosthållet deras, alltså mycket animaliska produkter, så kommer man att få plack på karerna som egentligen ska gå upp till And what we hjärnan. were talking about, you decrease blood flow to the brain, you get yourself in trouble. Så hvis du får mindre blodflöde i hjärnan, då kommer du få problem med. And the number 4, traumatic. Och sista typen där 4, traumatisk. You fall and you hit your head very hard. Du faller och slår i huvudet väldigt hårt. That makes your brain to bounce inside your skull. Det kommer få hjärnan din till att rista upp och ned. And that breaks blood vessels and is the same as the atherosclerosis. Och små blodkärl kommer att ödeläggas och det är en liknande väg som ateroskleros. Clinical case, Här an har vi example. ett exempel, en fallbeskrivning. So this patient has 67 years old, Här har vi en 67 år gammal kvinna and the symptom that she started noticing, och hon fick ett symptom som de uppdagade. she's reading a book. Hon läser en bok. By the time she finishes the page, När hon är färdig med att läsa första sidan, she doesn't remember what was she reading så about. huskar hon ingenting vad hon har läst. She's working as an executive secretary, Hon jobbar som en sekretär and she's having a hard time. och det är vanskligt för henne. All the telephone numbers and the appointments and so forth, she's having a hard time remembering those Alla things. telefonnummer, alla möten är vanskligt att huska. She had lived in the same house for many years. Hon har bott i samma hus i många år. She cannot get to her home. Hon kan icke komma hem. She needs to put her GPS to tell him how to get to her home. Hon må sätta in koordinaterna i GPSen för att ta sig hem. What does she do? She identifies the causes of her dementia. We'll come back to that in a minute. Vad hon gör det är att hon prövar att finna ut grundorsakerna till hennes demens. And she starts making radical changes, a lifestyle similar to Fredheim. Ja, så hon begynner att göra radikala förändringar, liknande livsstil som på Fredheim. And she noticed her memory started to come back. Hon lägger märke till att hennes ihågkommelse begynner att komma tillbaka. And one day she had a stomach flu.
Och en dag så hade hon maginfluensa. and started compromising in her Och lifestyle. hon begynte att göra kompromisser i livsstilen hennes. Started eating comfort foods, Begynte att spisa dessa tröstespisar. drinking again the caffeine, Begynte att dricka kaffe igen. stop the exercise. Sluta med trim. And very soon she started noticing those memory problems started to come back. Så begynte hon att se med en gång att dessa ihågkommelseproblemen begynte att komma tillbaka. That made her so scared that she got back on the program. Det gjorde henne så rädd att hon gick tillbaka till programmet. 3 years later, they published a clinical case when she was 70. 3 år efterpå när hon var 70 så har man publicerat det här fallet. She continues to work full time. Och hon jobbar heltid. No symptom whatsoever of dementia. Alla symptomer på demens har försvunnit. So as you can see, it's not just one thing, but it's multiple factors that we're talking about that increase the risk of dementia. Som dere ser, det är inte bara en ting utan det är många faktorer som påverkar demens. And this is the way that I like to explain it to my patients. Så här plejer jag förklara det till patienterna mina. Think of a roof that has 36 holes. Tänk dig på ett tak som har 36 hål i sig. What if you just close one of their holes Vad sker hvis du bara lagar ett utav dessa hål? and you still have 35 there? Då har du fortsatt 35 hål. What's going to happen when it rains? Vad kommer ske när det regnar? It's going to get very wet. Det blir väldigt blött, vått. And see, that's the issue. Och det är problemet. You need to close as many of those holes as Du possible. ska pröva att lucka in så många som möjligt utav dessa hål. For example, I'm a very frequent flyer, Jag flyger ofta. and I get upgraded to business class often. Och många gånger får jag gå i business class. The other day I was in business class. Sorry? I was in business Jag class. var i business class där. And I'm seeing the person next to me. Och jag ser personen vid sidan av mig. I think he's very worried about dementia. Jag tror han är väldigt orolig för demens. He's doing this Sudoku and crosswords and all these things, you Han know. gjorde sudoku och dessa korsord och dessa ting. Which I'm not against those. Go ahead, go do those Jag gick things. emot detta, bara fortsätt göra det. But notice him. Here he's closing that hole. Här prövar han att lucka igen det här hullet. And here comes the cart for the food, for the drinks. Och så kommer flygvärdinnorna där med maten. What is his vagnen. What is his choice for drink? Vad tror du han väljer som val för dryck? Wine. Wrong choice. Vin, det var fel You val. want to avoid dementia, you need to avoid any type of alcohol. Hvis du önskar reducera risken för demens så ska du undgå alkohol. And then here comes the cart with the food. Och så kommer vagnen med maten. What is his choice? Vad väljer han? Chicken. Wrong Kyling. choice. Ja, fel val. That food is inflammatory. Den typen utav mat. It doesn't matter if it's organic, it still is inflammatory. Spelar ingen roll hvis det är organiskt, det är fortsatt. It still has saturated Den fat. har mättade It fetter still has cholesterol. It's gonna mer clog your kolesterol som arteries. kommer att blockera dina artärer. And then the flight continues. Så fortsätter flyget. We're in business class. Vi är i business class. You press the button, the thing becomes a bed. Du trycker på en knapp och plötsligt så har du en säng där. So it's time to sleep. I go and make my thing a bed and go to sleep. Så det är dags att sova. And I wake up in the middle of the night Och jag vaknar mitt av natten to go to the bathroom. för att gå till toaletten. What is he doing? Vad gör han? He's just watching movies there, the whole night. Han bara ser på film. Wrong choice, Fel val. You need to have that sleep because during sleep is when your brain cleanses itself. Du tränger den sömnen. Det är då hjärnan ryddar upp sig och So can you see the problem here? Ser du problemet här? Here he's focused at this hole. Här fokuserar han på ett hull. What about the rest of the holes? Vad med resten utav de You andra hullen? need to close as many of those holes as possible if you want to decrease your risk. Du må lucka igen så många av dessa hull som möjligt för att reducera risken. Because as I told you, Norway has the 12th place of the most dementia in the whole world. Som jag sa, Norge är på 12:e plats när det kommer till demens. So we can see here, Så we can see here that we need to start making changes. vi ser här att vi må börja göra ändringar. So number one, we need to change our diet. Nummer 1, vi må ändra vårt kosthåll. What your brain needs is a whole food,
plant-based diet. Vad vår kropp tränger är en helmat, plantebaserat kosthåll. The research is very clear about this. Forskningen är väldigt tydlig på detta. Now I get patients that try to come and negotiate with me. Och sen har jag patienter som prövar att förhandla med mig. Oh, what if I eat once a week? Vad ska vi spisa en gång i It's veckan? too much. Det är för mycket. Every time you eat the wrong types of food, you create inflammation in your brain. You're gonna be losing connections in your brain. You cannot afford to do that. Till och med det kan leda till liten betändelse och det kommer att leda till att du mister kopplingar. Research over research shows that decreases the risk of dementia, that diet. Ja, forskning efter forskning visar på att detta reducerar risken för demens. And another factor, environmental factor. Och en annan miljöfaktor. I know Norwegians are very worried about the changing climate. Jag vet att norrmän är väldigt oroliga för klimatförändringar. Notice that animal products is what creates the most damage to the environment. This is very clearly documented. Se att animaliska produkter och den här businessen, det leder till problem i miljön. They use too much water. De brukar allt för mycket vatten. They generate too much greenhouse De gases. släpper ut allt för mycket växthusgaser. Well, if you eat more the Fredheim diet, you're having the least impact on the environment. Och visst du spiser fredagskosthållet så har du den minsta påverkningen på miljön. In fact, I don't know if you know Jag this. vet inte visst du känner till det här. Number one source of greenhouse gases is meat. This is very well documented. Att nummer en orsak till utsläpp utav växthusgaser, det är faktiskt köttproduktion. So by encouraging this type of diet, you're actually creating worst, environmental impact. Genom att uppmuntra det här kosthållet så kommer det med tiden leda till en dåligare miljö. I done research on the subject. This is my research. Det här är en av mina forskningsrapporter. This one, I presented this in Stanford, one of the best universities in Det har America. jag presenterat på Stanford. And here we were showing how the foods that are better for dementia, Här visar vi att maten som är bättre för demens, a whole food plant-based diet, en helmat plantebaserat kosthåll, has the least carbon footprint, har den minsta påverkningen på CO2-utsläpp. while those animal products have tremendous high footprint of carbon. Medan dessa köttprodukter har en hög CO2-utsläpp. And you've seen also what happens when you eat that diet. Och du ser vad som sker när du spiser det här kosthållet. So I told your patient how he was able to reverse multiple diseases. Jag fortalte om den här patienten som kunde reversera många sjukdomar. And we know that there's a relationship between your levels of cholesterol and your risk of Alzheimer's. Och vi vet och känner att det finns ett sammanhang mellan nivåerna utav kolesterol och Alzheimer. Because the same arteries that get clogged for heart disease get clogged for your brain. För samma karer som ödelägges vid hjärtsjukdom ödelägges också i hjärnan. And we know that healthy eating decreases that risk of cognitive decline. Och därför känner vi att spisa sunt kommer att minska risken för kognitiv svikt. The wrong eating habits can hurt your brain, not just your waistline. Ja. Fel matvanor, det kan både skada din hjärna, icke bara alltså vikten din. And coconut oil. Och kokosnötsfett. Cocoa is a good food, Kokosnöt det är en god mat. but coconut oil will increase your LDL, damaging your arteries of your that take the blood to your brain. Men kokosnötolja, det kan leda till att du höjer So LDL-kolesterolet. eat your coconut, be careful with that oil. Så det kan spisa kokosnötter, men var försiktig med oljan. Another thing we should be trying to do, especially if we have high risk, Något vi också ska pröva att göra, det är is switch to a 2 meals a day program. att pröva, visst man klarar det, att spisa 2 måltider om dagen. I've been eating 2 times a day since 1997 and I love it. Jag spiser 2 måltider om dagen sedan 97 och jag älskar det.
And especially important, the last meal Sista and måltiden breakfast, och I need frukost. to have at least 12 hours. Det må vara minst 12 timmar mellan dessa. Why is that? Varför? Because research show that during that period of long fasting För forskning visar att perioden när du fastar, is when you repair the DNA of your brain cells. det är då du reparerar DNA i hjärncellerna bland annat. If you don't repair that, your cell is going to die. Hvis du inte reparerar den här så är det större sannolikhet att cellen kommer att dö. And you cannot afford to be losing those nerve cells. Och du kan inte riskera att mista hjärnceller. Another factor, En we annan need faktor. to sleep enough. Vi må sova nog. We need to be sleeping our 8 hours a night. Vi må sova våra 8 timmar om natten. Now, not too much, not too little. Icke för mycket, icke för lite. You need to have that factor. Du må tänka på det. More than 9 hours increases risk of stroke. Mer än 9 timmar kan leda till en ökad risk för stroke, hjärtslag. Finish sleeping or your brain begins to eat itself. Ja, här var en studie, eller ja, i vart fall en artikel om att sov icke för mycket, annars kommer du att ödelägga hjärnan. We have discovered that during night is when your brain cleanses. Vi har funnit ut att det är under natten som hjärnan reder upp ting. Look at this study. Se på den här studien. Regularly sleeping less than 6 hours a night causes the same damage as alcohol abuse. Att regelmässigt sova mindre än 6 timmar per natt kan ha liknande skada på hjärnan, tror jag slipper det. Ja, okej. Ha liknande skada i vart fall som alkohol. Abuse. Missbruk. So as you can see, it is a big deal. We need to work on improving our sleep. Så det är viktigt, vi må jobba på sömn. So you can see here what happens when you don't sleep enough. Vad är det som sker när du inte sover nog? Your problems of heart increase. Du kommer få hjärteproblem. Your risk of cancer increases. Cancerrisken kommer att öka. Risk of breast cancer. Bröstcancer. Diabetes. Diabetes. You cut down years of life. Du kommer att kutta ner många år av livet. Even divorce increases. Till och med skilsmässa Because if you don't sleep enough, even your nerves are not good and you end up, getting upset and saying things you shouldn't be saying. Ja, för hvis du inte sover nog då kommer det påverka nerverna och du kommer bli mer irritabel och säga ting som du inte önskar att du har gjort. Another thing, gingivitis, mouth health. En annan ting, betändelse i tandköttet. This is a big deal. Det är också viktigt. If you have problems with your teeth, you need to deal with that as soon as possible. Om du har problem med tandköttet eller med tänderna må du lösa det så raskt som möjligt. Tooth loss, has been related to dementia. Han säger att mista tänder är också associerat med demens. Control your mood. Att kontrollera humöret ditt. Don't get angry. Icke bli sint. When you get angry, När du blir sint, you generate all these negative chemicals that age you. Så får du massor med negativa kemikalier i kroppen som kommer leda till raskare åldring. Make sure you have your normal exercise program. Se till att fortsätta med din träningsprogram. 6 days a week. 6 dagar i veckan. Minimum 30 will be a little bit more ideal, from 30 to 60, or if you want to do more, that's good. Minst 30, men 30 till 60 det är bra. And this one, your speed. Och den här Very interesting study. hastighet. Your speed in walking is related to your risk of dementia. Hastigheten när du går, hur fort du går är också har en koppling till demens. Because the speed of walking is related to your fitness. För hur raskt du går, det är relaterat till din fitness. So as you invest, in that regular exercise program, your speed starts becoming faster. Hvis du kommer investera i det här träningsprogrammet så kommer du att kunna gå hurtigare och raskare. In fact, that's actually related to mortality, the risk of dying. Det är faktiskt relaterat till dödlighet. How fast you walk is related to how long you're going to live. Hur raskt
du kan gå är relaterat till hur länge du kommer leva. So that's why I thank the people of Fredham that are taking you for walks, you know. Så tacka de på fredagen som tar det på turer. We're literally increasing your longevity. Prövar att öka livslängden på det. I've done research on the subject. I've done research on the subject, Jag har gjort forskning på temat. showing how fitness starts to increase within days as you start a regular exercise program. Som visar hurdan, Fitness. fitness, jag vet inte hurdan översätter man fitness. Vad sa du? Kondisen. Kondisen förbättras. Make sure you're stimulating your brain Se till att stimulera hjärnan din. with something challenging, you know. Som kan vara, gör det med någonting utfordrande. Read about things you're not familiar. Läs om ting du inte är van till. Learn a new language. Lär dig ett nytt språk. These are good things for your brain. Det här är bra ting för hjärnan din. And these are blood tests. Och här är några blodpröver. I want to have my homocysteine nice and low. Jag vill att homocystinet ska vara lavt. I want to. Homocystin. Hom- What does it mean? So homocysteine, when it's high, we are stimulating atherosclerosis in the body. När homocystin är höjt så leder det till en risk för ateroskleros. So I want to have that homocysteine nice and low. Så jag vill att homocystinen, en restprodukt, ska vara i kroppen. Lifestyle and nutrition has a big impact on that homocysteine. Livsstil och näring har stor påverkan på homocystin. Vitamin B12, I want to have it nice and high. Vitamin B12 vill jag ha höjt. Again, if you're going to follow the Fredheim diet, which I encourage you to do, Hvis du följer Fredheimkosthållet you're going to need to take some vitamin B12. så må du ta B12-tillskudd. And you don't need tremendous amounts, you Du know, behöver inga stora mängder. 500 micrograms, 250 micrograms, 500 milligram. 2-3 times a week, that's more than enough. 2 till 3 gånger i ukan, det är nog. I've been following Fredheim diet for more than 30 years. Jag har följt den här Fredheimslivsstilen i mer än 30 år. And I checked my vitamin B12 a few months ago. Och jag checkade min B12-värde för några månader senare. Totally normal. Det var helt normalt. Make sure your inflammation is nice and low. Se till att inflammationsmarkörerna är lava. So we want that inflammation marker less than 1. CRP ska vara mindre än 1. We want the ultra sensitive C-reactive protein. Man kan också ta högsensitivt CRP. That test needs to be less than 1. Och den må vara mindre än 1. If it's more than 1, it means inflammation is in the body. You know, you're destroying connections in your brain. Visst det är mer än 1, då är det betändelse i kroppen och då kommer ting att ödeläggas. Make sure insulin resistance is under control. Se till att kontrollera blodsockret och insulinresistensen. Make sure your hormones are under balance. Se till att optimera hormonerna. And look at this one. If you need a thyroid medication, Och se, om du terränger sköldbruk eller thyroid, tyroxin eller vaccin and you're not taking it, och du icke tar det, you increase your risk of dementia by 81%. så ökar risken för demens med 81%. Tremendously dangerous. Det är väldigt farligt. And sadly, this is a very common problem here in Norway. Och det är Lots of ett väldigt people have this vanligt issue. problem här i Norge med sköldbrukskött. That's why you need to be doing that follow-up with the physician, Det är därför du må gå till fastläge. because sometimes that gland goes up and down and you need to adjust. Så ibland går aktiviteten upp och ner i körteln och du må justera. Make sure you have good social Se support. till att du har god social tillknytning. Go and become part of a group that meets on a regular Se basis. till att ha en fällesgrupp som mötes ofta. Look at this picture I found in Switzerland. Se på den här bilden jag fann i Schweiz. And it tells us the story of many people, isn't it? Och den förtäller oss en historia om många personer. In which the head is down När hodet är nere and completely empty there. och helt tomt där. Make sure you feel that meaning in your life, you Se know. till att fylla ditt liv med mening, hänsikt. See, loneliness Ensamhet is like smoking 15 cigarettes a day. That's how bad it is to feel lonely. det är som att röka 15 cigaretter om dagen. And Ja, it increases the risk for high blood pressure, ökar risken för höjt blodtryck, problems in the heart, problem med hjärtat problems of och depression, depression. and cognitive problems.
And it increases by 64% your risk of dementia. Och det ökar risken för demens med upp till 64%. And the problem that I see here in Norway, I travel all over the world, so I can see, the issues. Och problemet här i Norge, något jag ser, As the country has become more secularized, det här landet har blivit väldigt sekulärt. in the old days, people used to go to some sort of church there on the weekends and have that connection. I gamla dagar plejade folk att samlas i kyrkan till exempel på helgerna. Now everybody is separated from each other and so forth. That's not good. Nu är alla på sina egna platser och gör sitt egna. So you need to find some group to belong so you can have, that nice connection with Så others. du må finna en grupp, fällesgrupper som du har liknande värderingar med. Reduce your stress. Att reducera stressen. Sometimes you need to have access to the spiritual resources, Ibland tränger man andliga resurser. such as confession. Som att prata och bekänna. Research shows even things like prayer are good for you to be able to speak out those things in your innermost being. Bara det som bön har visat sig i studier kunna hjälpa att hantera stress. Make sure you're eating, you have good health in your GI. Se till att du har god hälsa i mag- och tarmsystemet. What do you need? Vad tränger du? You need lots of fiber. Du tränger fiber. You should do the experiment to count how much fiber you're eating in a day. Du borde tälla en gång och se hur mycket fiber spiser jag om dagen. You need to be shooting for at least 30 grams of fiber a day. Du må ha minst 30 gram av fiber per dag. You need Du sunshine. tränger solsken. Not too much, Icke not too mycket, little. icke för lite. So that's why you should consider Mallorca in the Därför winter. på vintern rekommenderar It's good for rekommenderar you. jag till att resa till Mallorca. Notice the study. Se på den här studien. It was showing too little sunlight increases your risk of dementia. Här såg vi att för lite solsken leder till en ökad risk av demens. But too much sunlight can also do that. Be careful, you need that moderation. Men allt för mycket solsken kan också leda till det. If you're going to be in the sun for a lot of Är time, du i solen i lång tid? just protect yourself, the hat and the sunblock and so Ha forth. på dig skydd såsom hatt eller kläder eller sånt klä. Make sure you are taking your vitamin D, Se till att du tar D-tillskott. especially if you're not going to go to Mallorca. Speciellt hvis du inte kommer gå till Mallorca. As you know, if the month has the letter R, Om månaden har bokstaven R i sig you're going to need that vitamin D. You guys know that principle, isn't it? så tränger du vitamin D. Det är på So norsk. just remember that. På norsk. Det är viktigt. Avoid any form of caffeine. Och undgå koffein. Let me show you this. Jag ska visa dig. You can find this in my YouTube page Det här if you kan want to du see the finna på video. min YouTube-kanal. This is ABC News, a normal secular, mainline television station in Här är America. ABC News, en vanlig sekulär nyhetskilde. This reporter takes this study that documents blood flow to the brain. Här tar den här reporten en studie på där man kan måla hur mycket blodflödet går till hjärnan. She drinks 1 cup of coffee. Hon dricker en kopp av kaffe. This is what happened at the level of the brain. Detta är vad som sker på hjärnan. This is her brain before the caffeine. Look at this, very nice and red, very good. Det här är hjärnan före koffein. This is the brain after 1 cup of coffee. Här, efter en kopp av kaffe så ser hjärnan ut så här. 36% decrease of blood flow to the brain. 36 reduktion av blodflödet till hjärnan. You think that's good? Tror det är bra? That's the reason why I want you to go walking so you can increase the blood flow. Därför tvingar vi att gå för att öka cirkulationen. So imagine that day after day after day. Så ser detta dag efter dag efter dag. That is not gonna be good for you. Det är icke bra för dig. So this is very well documented study after study Bra dokumenterad studie. how that caffeine is not good for your brain. Hurdan koffein icke är bra för hjärnan din. Make sure you're eating your antioxidants, Se till att du spiser antioxidanter. not in pills, Icke i tabletter. but by a variety of fruits, vegetables, grains. Men av en variation av frukt och grönsaker och korn. And avoid alcohol. Och undgå alkohol. Even moderate drinking changes your brain. Till och med måttlig konsumtion förändrar hjärnan. And it's changing it not in a positive but in a negative way, it's shrinking that Och brain. det förändrar inte i en god väg utan i en dålig.
I've done research on the subject. Jag har gjort forskning på det här In temat. this study, we're documenting how that alcohol increases your risk of mental health problems. Och här ser vi hur alkohol leder till mental hälsa eller problem med mental hälsa. And look at this study from Och France. se på studier från Frankrike. They check all the factors in France, Här såg de alla faktorerna i Frankrike. and they found out that alcohol use was the biggest risk factor for dementia in France. Och där såg de att den största grunden till varför folk utvecklar demens i Frankrike är alkoholbruk. Vad är ja. Yeah. What is So depending on who you ask, it varies quite a bit. det beror på vem du spör. But the World Health Organization just changed his stand. Men Världshälsoorganisationen har ändrat sin In the past, they used to say, oh, moderate drinking, you know, one drink or half a drink a day. Där snackar de om en halv enhet om dagen. The new guidelines say 0. De nya riktningslinjerna säger 0. As soon as you start climbing more than that, you start creating inflammation in your body. Så fort du begynner med att dricka lite så kommer du att få lite betändelse i kroppen. Make sure you're eating enough zinc and copper. Se till att du får nog med zink och koppar. How are you going to do that? Hur ska du göra det? With legumes. Med bälgfrukter. You need to be eating legumes every single day. Du tränger bälgfrukter var dag. They are tremendously nutrition Det är mycket näring i dem. and packed with all those nutrients that your brain needs. Och fullt med det hjärnan tränger. Make sure you don't have sleep apnea. Se till att du inte har någonting som kallas sömnapné. How do I know that? Hur vet jag det? Ask your partner. Spör din partner i stan. You're like sleeping at night, snoring, Du sover, du snorkar and then suddenly you stop. och så plötsligt så slutar du andas. And then after a few seconds, Och så plötsligt så bara you know, that's not good begynner det igen. Det är inte bra. because you're decreasing tremendously the oxygen to the brain. Så du reducerar mycket oxygen till hjärnan då. We have many tools today to help somebody with that condition. Vi har många verktyg som kan hjälpa folk med den här problemet. But one of the best things, Men bland de lose bästa weight. tingen det är att mista vikt. As you gain weight here, you also gain weight here in your throat. Ja, när du sätter på dig vikt här och så får du det också här runt halsen. Avoid heavy metal toxicity. Undvik tungmetaller. This is my study here Här är min studie on fish, på fisk documenting that issue of the mercury we're talking about. som dokumenterar problemet med kvicksilver som vi snackade om. So as you can see, it's not just one thing. Som det ser inte bara en ting. Oh, just take this pill. No, it's not like Bara that. ta den här medicinen. We need to find the root causes and change Vi them. måste finna grundorsakerna och ändra den. Last clinical case, and we close with this. Sista fallbeskrivningen här och vi avslutar med det. 74-year-old attorney. En 74-årig jurist. His mom had dementia. Hans mor hade demens. He had the dementia gene. Han hade demensgenen. And when a test for his brain were done, När man var färdig med undersökelsen av hjärnan it showed that he was starting to have beginning stages of some dementia. så såg man att han hade tidiga stadier av demens. They tried the medication, it doesn't work. Prövade medicin, det fungerar inte. So what did he do? Så vad gjorde han? He found the causes of that dementia and started making those changes, closing those holes in the roof. Så man fann ut några av orsakerna som kunde leda till demens så han begynte att lucka igen dessa hull, laga dessa hull i taket. 6 months later, after living that lifestyle, 6 månader efterpå when they test that brain, everything completely normal. och de undersökte hjärnan så var allt normalt. Now he had a big trip in which he needed to go to many countries. Sorry? He had a big trip, he needed to go to many countries. Han hade många resor, han skulle ta många resor, skulle gå till många olika länder. And he started compromising his lifestyle. Och han begynte att kompromissa med livsstilen sin. Started eating again animal products, Begynte att spisa igen animaliska produkter. alcohol, caffeine, kaffe. no exercise, poor sleep. Lite bevägelse, dålig sömn.
And he started noticing his memory started to get worse. Och han såg att hans ihågkommelse begynte att bli dåligare. That scared him off to go back to Fredheim lifestyle. Det skrämde han och han gick tillbaka till Fredheimslivsstilen. And again, when the study is published, Och igen när den studien he blev didn't publicerad, have a single symptom of dementia. så hade han inga symptom på demens längre. So as you can see, Som there det is hope Det to finns hopp. avoid dementia. Det finns hopp att undgå demens. As we deal with those risk factors, När vi tar oss an dessa riskofaktorer, as we change the lifestyle, när vi förändrar livsstilen, it is possible to decrease dramatically that risk of så är dementia. det möjligt att reducera risken för demens. So thank you very Så much. tack så mycket. It's been a pleasure talking to Det you, har varit en förnöjelse att snacka med and I er. hope you continue enjoying the blessings of this Och jag place. hoppas att er fortsätter att ta till er de välsignelser av det här stället. Thank you very Tack much. väldigt mycket. Ingen